Barntrean varje lördagsmorgon blir bara bättre och bättre. Vi får nya äventyr med professor Q, E, D. Be sure to mention in your story that this man is a lunatic. Och följ med igen på jakt efter de mystiska guldstäderna. Och vi träffar förstås vår gamla favorit, Dundermusen. Och vem vill inte fånga en smurf? Börja lördagsmorgonen med TV3.